Det var roligt att höra dig, jag blev inspirerad. Det är lite sanningar som kom fram där med lite invandrartouch. Vi behöver mer om detta. Det finns mycket mellanåstånd också. Den här liksom, roliga att man driver med sig själv som är, jag tror, en del av framtiden, att man också kan skämta. Det är lite jobbigt för oss svenskar, det vet du. Men tack så mycket. Jag ska börja och prata här. Då står jag så här. Jag tänker göra så här, att FN-vänner, jag tänker då ha en liten grundplåt för den arabiska våren. För att det är ändå lite det som är huvudtemat, men där vi också har då utflykter i den moderna tekniken och hjälpmedel som har varit en viktig del av förändringsprocessen och som förmodligen kommer att vara en väldigt viktig del av framtiden i kanske också andra delar av världen. Vi är ju ständigt uppkopplade. Men jag vill också ta tillfället i akt att då beröra den arabiska våren i stort. Den libyska diktatorn då, Muammar Gaddafi, som vi alla vet nu, är död. Det ger på ett sätt ett nytt hopp för hela regionen, men också naturligtvis för Libyens folk. Men det ställer också svåra frågor som också kommer att vara viktiga att diskutera i framtiden. Och en chans som missades nu, det var att han ställde sig för rätta. Det hade varit det bästa. Men det finns fler personer nu som finns på den internationella brottmålsdomstolens lista över misstänkta förbrytare mot mänskligheten. Inte minst några av hans söner, säkerhetschef och så vidare. Jag tror det är väldigt viktigt att övergångsrådet faktiskt också med utländska påtryckning försöker redan från början leva upp till någon form av internationell standard. Och jag tror också att man missade möjligheten att kollektivt i den mån man kan lindra sår, att hade en domstolsprocess genomförts, så hade man också kunnat ha det som en försoningsprocess för framtiden. Men också när det gäller då generellt den stora vågen som då har gått över hela Nordafrika, så är det viktigt att komma ihåg att det är 20 länder det handlar om. Det är en väldigt komplex region som har väldigt många olika sidor, olika kulturer, olika folkslag inom länder, mellan länder och så vidare. Och det är också viktigt att komma att beröra det här som egentligen du i persona kan gestalta, även om Iran har världen att göra. Det är viktigt att säga, det är i sådana samma, precis när det gäller Balkan, serb och krater, som vi pratade om här innan seminariet, att man ska komma ihåg att det finns många människor från den regionen, både i Sverige och många västeuropeiska länder, som också sätter prägel på det som sker i Nordafrika. En väldigt viktig del. Jag vill också säga att i den här komplexa sammanhanget som handlar om arabvärlden, så är det ju alltid symboliska händelser som är viktiga. En av de här mest symboliska personerna var den personen Muhammad Bouazizi, som satte eld på sig själv för att hans viktigaste inkomst, hans grönsaksvagn, togs av säkerhetspolisen. Och det blev ett startskott, bidrog till att Ben Ali så småningom, den första ledaren i Tunisien då, fick lämna landet. Han åkte ju då till Saudiarabien och det satte igång vågen. Men det finns också då anledning att ha tre ord, tycker jag, när man firar FN-dagen när det gäller detta tema. Det handlar om hopp, det handlar om möjligheter som vi kommer delvis in på med den moderna tekniken och annat. Men det finns också något som är väldigt viktigt, självrannsakan. Hoppet står för de här naturligtvis människorna som då, trots att de har förtryckts, de har utsatts för hemskheter, de har mött fredliga demonstrationer, möts med våld, med död, tortyr, försvinnande och fängslande. Men det finns också i detta naturligtvis hoppfulla också risker. Vad kommer de nya regimerna att innebära? Vad kommer nu Libyens framtid att se ut? Hur kommer valet imorgon med Jasmin-revolutionen? Det första testet, det är naturligtvis en kort tid som har gått. Vi kan inte begära att det ska bli som i Sverige eller som i andra delar av världen som har haft demokrati i hundratals år. Det är viktigt att komma ihåg. Vi är otåliga. Vi har ett svenskt, ett västerländskt perspektiv. Men det är en första test. Jag tror att det är också viktigt att titta på de brott mot mänskliga rättigheter som handlar när minoriteter drabbas. Vi vet att färgade, svarta, gästarbetare och andra grupper i regionen har drabbats. Inte minst i Libyen så har färgade utsatts för grova övergrepp. Men också religiösa minoriteter som de kristna kopterna i Egypten, som bara för 10 dagar sedan utsattes för en fruktansvärt illdåd. Här måste vi vara med och engagera oss, och FN har naturligtvis en viktig roll.
och ett FN som i denna region inte har haft den centrala roll som FN borde haft av många olika skäl. Och jag skulle också här, tror många håller med mig, den israeliska, arabiska, palestinska konflikten är naturligtvis en av de orsakerna som också FN själv skapade genom att sitt beslut 1947 i generalförsamlingen. Jag tycker också att man ska tala då klarspråk när det gäller den här regionen. Det handlar också om att både FN, EU och Sverige under decennier allt för okritiskt har haft relationer med de här regimerna. Det finns skräckexempel också på hur EU-kommissionen har samarbetat när det gäller att försöka hålla fortet Europa intakt när det gäller då samarbetet med Libyens då numera döde och bortgångne diktator Muammar Gaddafi. Jag tycker ändå att det finns sin anställning till ens namn. Man kan kritisera FN, man kan inte säga internationellt samfundet för mycket. Men det är också viktigt att ha det perspektivet att vi själva bör inse vad vi har gjort. Och det finns många sådana exempel även i Irak och hela den historien i USAs relation till Irak innan första Gulfkriget. Jag vill ta upp något positivt. Alltså trots det här att det finns anledning och till självansvaken också kritisera FNs oförmåga på grund av mäktiga staters intressen, så har FN gjort något som är positivt. Arab Human Development Report. Jag gissar att rätt många av er inte har talat om den. Även om svenska FN-förbundet har försökt lyfta upp den i olika sammanhang. Det är en rapport som tillkom någon gång i början av 2000-talet. En rapportserie som skrevs av väldigt framstående arabiska forskare som ingen kan klandra, kom från de finaste universiteten i världen, skrev väldigt sakligt, gick igenom utbildningsnivå, jämställdhet, brist på demokrati, brist på utveckling och så vidare. Alla de sektorer gick man igenom och därför kan man också säga att det fanns svart på vitt. Och det är också något som FN har gjort, fick han som gjorde detta, startade detta, Mark Malloch Brown, som sedan var vice generalsekreterare och biträdande under Kofi Annan och också vill jag minnas utvecklingsminister och biståndsminister i den brittiska Blair-regeringen och Brown-regeringen. Det är viktigt att ta fasta på. Men det är också viktigt att komma ihåg att löften som Barack Obama har gett, både i det berömda talet i Kairo, som han då likt en messias, för nästan säga, sträckte ut och salam aleikum när han började och hela Kairos universitet jublade. Och det fanns ju de här skämten om Al-Qaida när det kom såna här liksom cartoons där det stod så, jag älskar Barack Obama, så står det skägg i Google och säger, ta den här tröjan. Just för att på något sätt visa att det där var väldigt jobbigt för de extrema grupperna att USAs president sträckte ut handen. Den symboliska gesten, ni som har läst Arn, Jan Gio, Saladin, mötet i öknen mellan Arn och Saladin, tanken på att man ska ändå bygga broar mellan folk. Det är fantastiskt. Men de löftena som New York Times också har skrivit om ett antal gånger på ledarplats, det är ju inte så att man, om människorna lyssnar på vad USAs president säger och gör uppror, så passar det kanske inte stormakten alltid. Det är också ett viktigt perspektiv att man måste liksom följa löften med konkreta handlingar. Jag skulle också vilja säga att, för att inte vara all för långrandig, det finns också väldigt viktiga delar i den här delen av världen att beakta, både konflikten mellan Israel och Palestina. Förstatslösning är väldigt viktig för framtiden, kräver politiskt ledarskap, kräver också att FN tar tillbaka denna fråga som man en gång bildade, egentligen genom att man skapade en tvåstatslösning som aldrig blev av. Det finns många åsikter och känslor om detta, men vi kommer inte undan det. Man kan ha sympati för alla, men det är rimligt att det finns en tvåstatslösning där FN har också en central roll. Jag tror också att den bortglömda konflikten, Marianne Hanbarby som också varit med länge, när det gäller Västsahara. Jag tycker att den är viktig att nämna i den här kontexten. Jag har själv varit i de där lägen för 20 år sedan. Jag tror inte det har blivit bättre. Jag tror snart det har blivit värre. Och ni vet också befrielserörelser som inte får möjlighet att utvecklas. De går snarare bakåt än framåt när det gäller mänskliga rättigheter. Och jag skulle också vilja säga att Ban Ki-moon, det har varit mycket synpunkter kring honom. Men jag tycker ändå att jag var själv med i Uppsala när han la ner en krans vid Dag Hammarskjölds grav. Det är som FN-förbundet har försökt uppmärksamma 50 år sedan. Dag Hammarskjöld dog i Ndola, i nuvarande Zambia. Och han talade väldigt personligt vid graven om just betydelsen på ett väldigt fint sätt om demokrati, yttrandefrihet
som ändå gav en känsla av en väldigt närvarande generalsekreterare. Jag har träffat honom ett antal gånger. Det finns säkert anledning att ta Inga-Britt Ahlenius och andra synpunkter på allvar. Det tycker jag. Inte för att man tycker det ena eller det andra om Ban Ki-moon, utan för att man vill att FN ska bli en starkare, modernare, öppna organisation som kan leverera mer till oss människor som är mer eller mindre beroende av ett fungerande internationellt samarbete. Jag skulle också säga att det är viktigt att ta fasta på den utgångspunkten. Och jag vill också säga någonting också om dagens tema som idag skiljer sig. Ni som hörde på mig i Stockholm igår när vi hade det stora seminariet, så jag har tagit mig lite friheter här som inte är mitt manus. Men jag tänker ändå då att det här GP, det var inte med i papperstidningen, lyckades vi inte med. Men vi fick med den på GPs hemsida och det tackar vi för. Och då är det just på den här internet. Så jag vill ändå ta, jag går över och läser lite ur den här artikeln som vi fick ändå publicerat. Och då var vi alldeles för sen när vi kom med den här igår morse, så att man kan inte begära att GP skulle publicera den i papperstidningen. Men låt mig ändå få säga några ord kring detta. Va? Och då är det så här att Libyen står, som jag började med, ledare Gaddafi är som sagt död. Och hans fall ligger ett folkligt uppror som tack vare den moderna tekniken har kunnat följas dag för dag, minut för minut, om en hel värld, som vi här pratade också på innan seminariet. Twitterrevolution, Facebook-mobilisering och vittnesmål om YouTube utmanar den traditionella diplomatin. Teknikutveckling har bidragit till diktaturers fall, också i länder då, som sagt, Tunisien och Egypten. Internet har blivit ett redskap för frihet och demokrati. Visionen om en gränslös värld med uppkopplade människor både på Times Square i New York och på landsbygden i Afrika är möjlig. Men det kräver ett nytänkande och ett paradigmskifte i fattigdomsbekämpningen. Och det riktar jag mig också till Sida, för det står mer i artikeln. Satsning på utbildning, mat, skola och fokus på flickors rättigheter kan bidra till ett sådant skifte. Perspektivet ska vara ett hållbart samhälle med modern teknik som hjälpande hand. Lyckas vi öka förutsättningarna för att fler länder ska uppnå sina nationella millenniemål, som också en fråga som Svenska FN-förbundet har drivit väldigt aktivt i många sammanhang. Både genom utbildning men också genom våra verksamheter och insamlingsarbete. Men och lyckas vi öka förutsättningar att fler länder ska uppnå som sagt sina millenniemål. Men en förutsättning för detta är samarbete, att både politiker och också företag tänker utanför boxen. Man tänker inte traditionellt. Globaliseringen har ställt oss inför nya prövningar och utmaningar, men också som sagt möjligheter. Men vad vi måste göra är att tänka utanför boxen. Förhoppningsvis ska detta också bidra till att bygga ett nytt samhälle fjärran från den fattiga och ofria verklighet som miljontals människor allt för länge levt i. Det är min lilla inledning här, och jag tycker ändå att det är jättespännande, även om det handlar om både att det finns möjligheter och hopp och det finns anledning till självrannsakan. Så tror jag, kopplat till den här moderna tekniken som är ändå ett tekniskt hjälpmedel, så kommer det ändå handla om att alla vi som kan är med i en dialog med de människor som inte har levt i frihet och demokrati. De måste göra sin resa. Vi måste någonstans finnas med och hjälpa till och underlätta. Men också dela med oss av de erfarenheter och fel vi har gjort på vår resa. Och jag hoppas att det kommer finnas ett nytänkande på UD och Sida. För vem ska vi hjälpa i den här delen av världen? Det är inte så enkelt. Jag sa det också igår, Marianne, i Stockholm. Jag tycker att fel som utrikesdepartementet har gjort, och det är möjligt att det var rätt i slutet av 90-talet, vad vet jag, men att man hade en ambassadör som hade ansvar för kontakt med civila samhället. Jag tror att den kunskapen, det har vi dels vi i FN-rörelsen och en del, naturligtvis andra liksom framstående organisationer. Men när man ska ge även från Sida, vem är det man ska ge hjälp till, så tror jag att den här liksom ground touch, om man säger det på engelska, att man har liksom kontakt. Och då krävs det att man har människor där som naturligtvis med respekt för de som lever i de här länderna, att man för en dialog med man ska hjälpa. Jag tror det är ett viktigt perspektiv, och jag tror också att vi idag kommer tillbaka till de här frågeställningarna där vi också tittar på både bloggar, YouTube och Twitter och Facebook som då finns med i det här sammanhanget, som jag tycker ska bli jättespännande. Och med den här orden så får det bli min avstamp för diskussionen kring den arabiska våren och den moderna tekniken. Tack för att du lyssnade.